Mitt namn är Fredrik Björnander, jag fightas på MTA4. Detta är min 22:e fight blir det nu. 17 vinster, 3 förluster, 0 oavgjorda hittills. Jag planerar att göra detta till min 18:e vinst. Jag är väldigt bra på att anpassa mig och läser av fighten på ett sätt så att jag försöker att ta över på hans svagheter och mina styrkor snarare än att gå in och bara köra min grej. Så försöker jag läsa av hela situationen. Och som min tränare säger så blir jag lite grann av en annan människa så fort jag går innanför ringrepen. Det finns ingenting annat än att vinna. Det som gör mig till en bra thaiboxare skulle jag säga, det är förmågan egentligen att anpassa mig som jag sa innan. Men sen också att jag har en inställning, man brukar säga det att viljan att vinna ska vara stark. Det är inte riktigt så jag funkar utan jag har en otrolig rädsla att förlora samtidigt. Och förlora finns inte för mig. Det existerar liksom inte, så att när jag kommer in i ringen så är det bara en sak, det är att vinna.